Hej! Kul att vara här. Jag heter alltså Jessica Stark och är vd och medgrundare av sap 46 som då står för Startup People of Sweden. Och vi är ett, en ny mötes och arbetsplats för riktigt grymma startups i Stockholm. Vi ligger mitt i smeten på Regeringsgatan 29. Och varför gör vi det här, då? Jo, för att vi tyckte att det var hög tid att Stockholm verkligen får en tydlig startup-bas eh, dit alla kan känna sig välkomna men där också grymma startups tillsammans kan sitta och jobba, eh, utvecklas tillsammans och få ett eh, grymt nätverk. Hur tycker jag Nej. Ähm. Så här ser ni en bild på mig och mina två medgrundare, Sebastian Fux och Nathalie Nylén. Och ni kanske också känner igen den fjärde personen på bilden, Daniel Ek. Det här är från vår invigningsfest som vi hade i oktober. Så vi startar alltså upp i juli, så vi är väldigt nystartade. Men vi har redan jättemycket grymma medlemmar. Idag är vi redan 25 startups som sitter hos oss. Men vad jag verkligen vill skicka med er det är egentligen att vi står på tre stycken ben som vi tycker är jätteviktiga för den här verksamheten. Och det ena är att vi hela tiden vill ha grymma medlemmar, det vill säga startups som sitter hos oss. Man betalar per månad, man hyr kontorsplats, man blir en del i en grym startup community. Det andra är att vi har Jättebra lokaler för events. Vi har redan haft över 40 events i våra lokaler. och Då är det rena startups-events. Det kan vara eh, allt från startup grind till Stockholm innovators till olika hackathons. Eh, vi har en lokal där vi liksom kan ta hand om allt det som händer. Alla meetups här i Stockholm. Och vi har jäkligt schyssta priser. Den tredje delen är att vi har en öppen, helt öppen yta som vi kallar för eh, hangaround space. Vi vill att det här ska vara ett ställe dit alla kan känna sig välkomna. Även om man ännu inte har pengar för att bli medlem man kanske inte har kommit eh, riktigt så långt man har inte riktigt hittat sin affärsmodell. Men man vill vara någonstans man vill vara en del av en startup community. Då är det bara att komma förbi hos oss. sitta där och jobba, eh, ta en kaffe eh, strunta i att sitta på ett dyrt café, utan vara en miljö där ni får träffa massvis med andra. Människor som också är startups. Och sen så är det så här att vi hade aldrig kunnat göra det här om det inte var för alla de här som ni ser, alla våra partners. Um. Det här är starka varumärken, det är också sådana som kan bidra på ett väldigt bra sätt. Det här med investerare tycker vi är jätteviktigt. Det var de första vi gick på, för vi insåg att de måste vara en del av det här. Vi vill få entreprenörer och investerare att närma sig varandra. Vi håller också nu på att utveckla ett investerarspace på Safori som kommer att vara öppet för affärsänglar. Vi gör paketering för internationella investerare som kan ha Safori som sin bas. Men det var de här som gjorde det möjligt. Vi hade en idé. Vi hade ett kontrakt vi skulle kunna signa med AMR Fastigheter. Och de här gick in och lade pengarna på bordet för att vi skulle kunna starta Safari 6. Så som sagt, vi är bara i starten av den här resan. Om ni vill veta mer så kan ni kontakta mig direkt eller gå in på vår sajt eller följa oss på Twitter. Men det jag tycker vore allra roligast det är om ni alla kommer förbi hos oss på SAP 46 Tack så mycket.